Och sen efter det så ska jag ta en summering. Visa den här kameran. Nej, fuck it. Välkommen till labbet. Det här med att bildproducera sig själv och kontrollrummet är en bit från spelplatsen. Det gör lite knepigt. Om du har träffat mig tidigare så är mitt namn Björn Falkvik och jag jobbar som producent, filmare, fotograf. Jag har inte riktigt bestämt mig vad jag ska bli när jag blir stor, så jag kallar mig själv digitalt multitool. Det här är en del ett av en liten serie jag tänkte jag skulle försöka mig på att göra och utforska det här med vad är en bra streamingstudio. Så det här stället jag står i nu, det är min lekstuga. Jag kallar den labbet, som ett fotolabb. Och jag tänkte jag skulle visa den här, var jag kommer ifrån liksom. Det här är faktiskt min fjärde studio jag bygger. Och jag har väl plockat upp ett och annat längs vägen. Och sen såg jag min polare Christian Dahlqvist som driver en gård som heter Sundhult. Och han började bygga en studio hemma, eller han har byggt en studio nu hemma. Men han hade lagt ut den processen på nätet. Man kunde följa den. Jag tyckte det var lite spännande liksom, att se vilka slutsatser han kom till. Eller vilka lösningar han hittade på för de olika. Liksom, ja, men det här är ändå ett arbetsverktyg, en studio. Liksom. Och beroende på hur man approachar problemet så kommer man ju till olika lösningar. Så jag blev lite kittlad av det här. Det här är spännande. Det är liksom så här. Även för oss som liksom så här, jobbar med det här hela tiden så har vi liksom man får väldigt fort en bild av hur en studio ska vara. Men hur kan den vara? Och här har vi liksom de här lite olika approachen. Så jag tänkte jag skulle försöka samla ett gäng olika sådana perspektiv. Och se om man kan lära sig någonting nytt av det här. Med studio alltså. Det var preludet. I den här filmen så tänkte jag gå igenom två kapitel till. Ni som känner mig blir inte förvånade när jag säger att jag ska göra ett nytt projekt. Då springer jag givetvis iväg och köper en ny leksak. Så jag tänkte jag skulle bara visa den här lite snabbt. För jag är väldigt exalterad. Nya GoPro'n. Eller ny GoPro 11. Och sen ska jag ge en rundvandring av min leksug här. Och visa labbet. Och vad jag har tänkt på och resonerat med. Som jag, liksom, vad är viktigt? Vad har varit viktigt för mig liksom, i att bygga en studio? Men först, ny leksak. Så, vänta, vi gör så här. Min favoritkamera. Så, GoPro Hero Black 11. Med en media cage. Röda Wireless Go 2. Och sen en liten sån här, den heter nog så här Tiny. Men det är mest bara för att jag ska ha ett handtag. Men jag gillar också den här grejen att man kan göra den till ett litet bordstativ. Och sen, som det går med en hand. Man behöver nog, lite fick jag upp den i alla fall. Lättare med två händer. Jag har alltid varit väldigt förtjust i GoPros. Jag gillar idén med så här små kameror liksom. Men den här är briljant. Alltså, vi hoppar över till GoPro. Så får ni se. Alltså, det är bättre att visa. Alltså, bildstabiliseringen på den här är outstanding. Och sen med tiden nu så har också lågljus. Dess hantering av lågljus blev mycket, mycket bättre. Alltså när det är dåligt ljus. Så, men här tänkte jag att jag skulle göra den här, mina studiobesök. Mest bara för att det är liksom, den är så smidig, den är så liten att ta med sig. Jag gillar den här tanken på att det ska vara liksom friktionsfritt. Och med två myggor, den här mycket vidvinkel, bra bildstabilisering. Då kan jag liksom gå runt och göra en ganska enkel så här point of view. Och liksom ta med dig som tittar på liksom, till den här studion och liksom, ja, genom mina ögon eller genom GoPro'n liksom, få hänga med in. Så låt oss börja med då labbet. Så
Det är ju lite med ett gammalt cykelfråd, så det är ju inte så himla stort. Här är min arbetsplats. Jag jobbar lite grann på den här galna professorn-looken, som ni ser. Men jag gillar camcorders. Liksom just det här Panasonics videokameror. De är robusta, de är prisvärda. Liksom bra arbetshästar, schysst optik. Men ingenting fancy. Men det är fortfarande, det är en bra kamera. Och den kan jobba på i flera dagar utan att någon liksom så här, nej, den blir knappt varm. Sen kör jag en liten Atem. I det här fallet. Det här är liksom, jag jobbar ju väldigt mycket med webinars och utbildningsmaterial och den typen av ja men, små digitala konferenser. Så jag har inte så jättestora tekniska behov. Så jag klarar mig väldigt, väldigt bra med Atemen. Atem Mini. Och då i det här fallet så använder jag den i princip bara som en input. Jag kör Wirecast som mjukvarumixer. Jag tycker den är väldigt stabil och behaglig. Men, så att det här är liksom teknikförutsättningar. Sen skickar jag in ljudet, ofta typ två myggor. Och för att få lite bra avstånd så filmar jag genom dörröppningen. Det ger mig en ganska begränsad spelplats. Men jag klarar mig oftast med den här liksom lite smäckrare golvytan. Men vi kollar studion. Alltså för mig är ljud och ljudupptagningen är liksom det viktigaste nästan. Hör man inte vad folk säger, då skiter man oftast i att titta. Så att ljudupplevelsen är en sån sak som verkligen kan påverka. Så ljudfälla i taket, ett IKEA-lakan uppspänt på en träram, absorberar bra. Draperier hela vägen runt för också att suga upp ljud. Och sen en ryamatta att stå på. Och det är kanske så att man nästan hör skillnaden när jag går och ställer mig här under. Nu står jag liksom under ljudfällan på ryamattan. Och så här draperier runt omkring. Om jag fortsätter prata ungefär på samma nivå och så går jag ut i liksom kontorsdelen där jag inte alls har lika mycket dämpning. Det är fortfarande väldigt mycket brytna ytor och det är ett förhållandevis litet rum. Så att även en dålig dag så är det här ett ganska bra ljudrum. Och så fortsätter jag prata och så går jag tillbaka in i ljudfällan. Och så, i alla fall med mina öron upplever jag som lite liksom, det blir stummare och tydligare. Jag får inte liksom lika mycket ekoeffekter runt omkring. Ljusmässigt så har jag inte så mycket. Jag kör med två stycken Aperture LED-paneler. Med extra soft och så med ett raster framför. Här är ju min stora utmaning. Jag har ju så lågt i taket. Det här är ju en källarlokal. Så att det är inte särskilt högt. Det kan vara 2,40 kanske i takhöjd. Och det gör ju liksom att jag har lite ont om plats. Och det gör ju liksom så här så att ljuset här när man står, det blir ett jämnt ljus rakt framifrån. Och sen har jag ett bakljus för att få ge en liten spotlight. Sen för att ge lite liv till bakgrunden så har jag satt ytterligare en spotlight som slår ner på draperiet för att jag ska få lite väckningar. Den där lampan där är Philips Hue-lampor i, så de kan jag byta färg på ganska enkelt. Och för att få in en lite snyggare bild så har jag ställt den på en Apple-box. Just för att jag vill ha den här i bild. Och sen vill jag ju det här bakhuset, nej fel sida. Bakhuset ger mig den här lilla shinen, lyfter fram den där axeln. Ganska, jag får inte allt för jäkla mycket skuggor runt glasögon och sånt eftersom de är softade. Men jag hade velat ha lite högre upp, längre bort så att jag liksom får en större ljuskälla och därmed får mindre skuggor. Men det här är, se om jag kan få fram studieträning. Det här är i alla fall labbet. Och nu kommer den här jobbiga grejen. Nu måste jag gå bort till bildmixern för att byta bildkälla. Så det här är min studiotriangel kallar jag den här. Jag hittade på den här precis innan. Men det är lite grann som hantverkare. Du får välja två. Men inte tre. Ja, men, och det är ju utrymme, kostnad och format. Alltså, utrymme, då tänkte jag så här. Ja, men, hur många spelplatser vill du ha? Avståndet mellan kamera och motiv. Alltså, det är ju den här att ja, men, hur trångt vill man uppleva man bilden? Eller hur luftigt vill du uppleva den?
Och det bestämmer man ju också med hjälp av optiken, men det finns lite begränsningar i det här. Sen har du ljussättning, som problemet jag har med liksom skuggor runt ögonen, eller glasögon, blänk och såna saker. Det är ju liksom, det kan man ju också bygga bort om man har mer plats. Men det blir ofta ett problem om det är trångt. Liksom. Akustik. Ja, vad är det för ytskikt runt omkring? Är det mycket hårda ytor och så vidare? Då kanske, eller är det mycket mjuka, krossade ytor, brutna ytor? Ja, det påverkar akustiken. Har du plats med ett green room? Så ska man ju, beroende på vilket format du gör, så kanske det behöver vara någonstans där folk väntar. Avställningsytor och lager för rekvisita, möbler, scenografi, extra utrustning, allt det där. Det tar plats. Jag avslutar med att visa min gömma. Men sen har du liksom andra toppen av pyramiden. Kostnad, lokalhyra, teknik, personal, catering service. Ja, men det kostar liksom. Sen har du format då, sen ytterst. Liksom, vad är det vi ska göra i den här studion? Är det en talkshow, eller webbinarier, eller digitalkonferenser, eller paneler, eller hybridmöten? Vad är det liksom vi ska göra? Det sätter ju krav på vår studio. Liksom. Bara en sån sak, så här, hur många människor ska få plats i studion på den här spelplatsen? Det påverkar ju liksom, det är ju en sak som styr formatet. Men samtidigt ger kostnader och kanske påverkar utrymmet och sådana saker. Som min studio här som är, ska vi se, vi klipper tillbaka till videon. Och så går jag tillbaka i bild. Så, ja men, ta format till exempel. Det tycker jag är en ganska intressant sak. Liksom så här, vad är kravspecen för studion? Oh, nu har jag två händer, nu kan jag visa den andra grejen. Nej. Alltså den här decimetern kan göra ganska stor skillnad liksom, när man ska liksom försöka trixa in för att ha den där selfiebilden. Men just det här med, jag skulle säga att i min värld, när jag börjar liksom så här fundera på vad jag ska använda studion till, så börjar jag tänka, då tänker jag format. Vad är det jag ska göra i den här studion? Vad ska den användas till? Och då är det ju till exempel så här, hur många människor ska jag få plats med? Liksom rent ståbord eller långbord eller liksom så här, hur många människor ska in här? I den här studion så total yta här har jag ungefär 40 kvadrat. Så min begränsning är ganska, jag klarar två. Så jag har liksom två sådana här höj- och sänkbara ståbord. Och sen, that's it. Sen kan jag få plats med en producent kanske, eller någon från min uppdragsgivare som kan sitta med och titta över axeln på mig och se liksom vad som händer, hålla koll på chatten och så här. Så att fyra personer här och det är ganska trångt. Liksom. Eller det är inte trångt, men det är inte så här luftigt som när man går omkring här själv. Och då är 40 kvadrat ganska mycket i arbetsutrymme. Är man fyra, ja men då. Och lampor och teknik. Man ska få plats med kaffet någonstans. Vi kanske, ja, det kanske kan vara kul att ha en stylist till exempel med. Ja, men då blir vi fem personer. Och så behöver den ha någon plats, avställningsyta för sina grejer och så vidare och så vidare. Så formatet styr väldigt mycket av förutsättningarna. Och om vi går vidare på det här. Ja, men jag ska ha en trepunktsljussättning på de här två personerna som sitter och snackar. Det är sex lampor. Då måste jag få plats med dem också. Och det påverkar ju också utrymme som en kostnadsfråga. Så det blir ju liksom den här triangeln är ju att man får ju balansera det. Och mitt råd här, om du funderar på att bygga en studio själv. Sätt de här begränsningarna väldigt tydligt. För att bara för att det går att sträcka och klämma in mer folk så kanske man inte nödvändigtvis ska göra det. För igen tillbaka, det för oss tillbaka till formatet, men också utrymmet och tekniken och kostnaden, eller kostnaden. Men när du har liksom också det här, en fördel vi har med video och framförallt streaming, det är ju liksom just det att formatet, istället för att ha en panel så kanske vi gör en talkshow. Där vi liksom tar in då tre eller fem gäster efter varandra. Och var och en får prata ett punkt. Man har mer fokuserat, mer linjärt. Och liksom så här, som tittare så upplever man ju det mycket spännande. Och visuellt så kan vi ju gå in på mycket tajtare närbilder. Har vi den där talkshow-formatet, då kanske vi har tre kameror. En vidbild för etableringen. Och sen närbild på programledaren. Och närbild på
gästen. Som är korsklipper. Så att det liksom ser snyggt ut. Bild 1 är liksom när man tittar på... Får tänka er den här utsnittet här. Då har vi liksom den här programledaren. Och när, som tittar in i kameran och nickar och bekräftas. Och sen har vi positionerat då gästen så här. Kanske mer så här någonstans. Och så fortfarande här. Blickriktning. Nästan in i kameran. Pratar. Och så klipper man mellan de två. Och sen avslutar man med tackbilden. Ja, men då klipper vi ut på vidbilden. Gästen går ut. Programledaren pratar emellan. Och sen klipper vi till vår studiopersonal. Ser till att nästa gäst är förberedd. Och så går den in och sätter sig och blir intresserad. Och kör vignetter och allting sånt där. Men. Har jag glömt någonting? Ljus, ljud, teknik. En sak som jag... Alltså det här med möbler i rummet. Här i labbet kör jag ju mest webbinarier. En annan digital utbildning har jag väl blev också. Men en sak jag har tänkt ganska mycket på, det är ju liksom just det här att jag vill ju att kameran ska vara i ögonhöjd på den som pratar. Så det justerar jag alltid in. Det är liksom en sån grej jag gör. Eller det är en grej som är viktig för mig. Andra gör ju det också givetvis. Men just det här ögonhöjdsgrejen. Men eftersom folk är olika långa så då köpte jag höj- och sänkbara ståbord. Så att man står bekvämt framför det i sin höjd. Och sen då avslutningsvis så skaffade jag en sån här, syns lite dåligt här, men det är en höj- och sänkbar arm. Så att jag kan liksom justera om skärmen beroende på, här är min stora OCD. Jag har alltid vattenpasset liggande bakom här så att jag kan justera in det i rätt höjd. Nej, men det är också en sån sak som jag upplever att när jag som producent har talaren eller presentatören sina slides bakom sig så som de är vana vid när de kör en i köttet föreläsning. Så känner de sig trygga för att när man bara gör det virtuellt, alltså det är ju väldigt lätt för mig bara ställa en dator här, trycker upp PowerPointen i full skärm och så får de klicka fram sig så att rätt slide här. Men det är någonting att för de får ha det liksom så att de ser det bakom sig själva så att de kan liksom som ni ser här. Så jag gillar verkligen det här med att ha PowerPoint som bakom. Och det för mig in på också en sak som så här, käpphäst som jag verkligen bryr mig om. Svart bakgrund, mörk bakgrund på din presentation och sen med ljus text. Alltså kolla, den liksom bara hänger ju här i luften. Och det är liksom så här, dels drar ögonen sen till sig. Men sen blir det också ganska snyggt rent visuellt liksom, när den bara hänger här. Och sen min stora OCD i livet, det är de här draperierna. Alltså, apropå vattenpasset, den här är min andra sån. Bara, jag blir så irriterad. Mitt nästa, men å andra sidan, draperierna är jättebra för akustiken. Och det gör rummet lite mysigare. Liksom. Det är liksom det här lite kaosiga bakom tycker jag faktiskt är väldigt smutt. Men det var det. Alltså, min förhoppning är att jag åtminstone ska få ihop 4 studiobesök. Studiobesök. Och på en jag kommer börja publicera de här allt eftersom. Så här var del 1. Och jag ska bara knata bort till... Attemen här och så tycker vi på en, vi är fancy, vi kör en fade.